Först av allt vill jag bara säga tack. Tusen, tusen, tusen tack. För att jag har fått det här priset och för att jag får vara här idag. Det känns lite overkligt faktiskt att just jag ska få det här priset. Men det känns fantastiskt givetvis. Och fantastiskt också att det ges till någon som är så pass ung. För det tycker jag ändå att jag är vid 26 års ålder. Och det är väldigt uppmuntrande. Så verkligen tusen tack för det. Jag heter som sagt Kajsa Lindberg. Och idag tänkte jag prata lite om mitt liv med diabetes. Och framförallt kanske starten av mitt liv med diabetes. Och vad det är som sporrar mig att engagera mig i diabetesvärlden. Jag har levt med typ 1 diabetes i halva mitt liv. Och jag var 13 år när jag fick min diagnos. Och som för många som får diabetes så har det förändrat mitt liv på gott och på ont. Att få veta att man har diabetes, som i grund och botten är en livshotande kronisk sjukdom, är aldrig enkelt tror jag, oavsett hur gammal man är. Det finns nog ingen ålder som är bättre eller sämre än någon annan. Utan det finns för- och nackdelar så att säga med alla åldrar. Och jag hade precis fyllt 13, 2 veckor innan. Och skulle börja 7:e klass 4 dagar senare. Och jag var en ganska självständig 13-åring, lite envis. Och tyckte nog själv att jag var ganska vuxen. Men den augustikvällen när jag åkte in till sjukhuset, när blodsockermätaren visade 30,3 och ketonstickorna var de mörkaste lila, då var jag inte så kaxig. Då var jag inte så vuxen helt plötsligt. Och då grät jag i min mammas famn i bilen på väg till sjukhuset och snyftade mot pappas axel på akuten. Och dagen efter så kom jag ihåg att min pappa och min storbror Oskar fick komma med min gosedjurskanin till sjukhuset, för att henne behövde jag då. För då var jag inte så stor helt plötsligt när livet förändrades. Men sen efter den första kvällen, då grät jag faktiskt inte någon mer på sjukhuset. För det fanns alldeles för mycket att göra och för mycket att lyssna till och för mycket att lära sig. Så det fanns inte tid för att gråta helt enkelt. Jag låg kvar på sjukhuset i nästan 2 veckor. Och därför missade jag också första veckan av högstadiet. Som kändes så där lagom kul just då. Och under de 2 första veckorna så fick jag lära mig otroligt mycket såklart. Jag fick lära mig allt som man kan tänkas behöva veta om livet med diabetes. Och även om min fantastiska sjukhuspersonal gjorde allt de kunde för att jag skulle få veta, lära mig allt jag behövde, så vet jag ju idag att det finns 100 saker om diabetes som man omöjligen kan lära sig på en gång. Och som man även när man har lärt sig dem ändå inte riktigt är van vid det. Men på sjukhuset så fick jag lära mig att testa blodsocker såklart. Jag fick lära mig hur många sockerbitar en lite jordgubbskräm innehöll. Jag vet inte om ni som har varit hos dietisten har fått gjort det också. De har en sån liten förpackning och så bredvid så har de antal sockerbitar. Och jag fick ta sprutor på apelsiner för att öva. Det tror jag många av er har gjort också som har diabetes. Det är ett gammalt trick om jag har förstått det rätt. Och mamma och pappa fick också öva såklart och ta sprutor på sig själva för att få lite insikt i vad jag skulle göra 6, 7, 8 gånger om dagen. Och från dag 1 så tog jag allt ansvar själv för min diabetes. Inte för att mina föräldrar inte brydde sig eller för att min bror inte brydde sig eller ville engagera sig, men för att jag var precis lika envis och kan självig med min diabetes som jag var i resten av livet. Min familj har alltid brytt sig och alltid stöttat mig så mycket som de har kunnat. Jag hade fantastiska läkare och sjuksköterskor där på avdelning 62A och B, som är barnavdelningen på Mälarsjukhuset. Och de gjorde allt för att jag skulle känna mig trygg och självsäker i min diabetes och för att jag skulle vara förberedd på livet utanför sjukhuset. Jag fick ta ansvar och ta kommando över min egen sjukdom. Men jag tillät samtidigt också att bara vara liten. Och mellan alla blodsockertester och sprutor så tillbringade jag dagarna med att titta på film och måla och pyssla och bara vara barn.
Och det var väldigt värdefullt för mig. I efterhand kan jag väl känna att 13 år egentligen kanske är en lite för ung ålder för att helt ta ansvar för sin egen kroniska sjukdom. För att egentligen varje dag försöka hålla sig själv i liv och dosera en medicin som potentiellt kan döda en om man räknar fel. Men jag klarade ändå mina första år med diabetes ganska bra. Jag gjorde det jag skulle och jag var som sagt en duktig flicka. Men som ganska många duktiga flickor så slog det bakut till slut. Även för mig. Och i slutet av tonåren, i början av 20-årsåldern, så kan man säga att jag gick in i diabetesväggen. Jag orkade liksom inte riktigt med min diabetes. Så jag struntade i det mesta och gjorde egentligen bara det som var absolut nödvändigast. För att jag orkade inte hantera allt som diabetesen innebar. Men när jag till slut kom ur den där fasen, det var då jag kände att jag ville göra någonting för andra med diabetes. För andra som kanske fortfarande var mitt uppe i den där, det som man brukar kalla för diabetes burnout. Jag ville göra någonting för att ge tillbaka till den community som jag tyckte hade gett mig väldigt mycket när jag kämpade. Och jag var trött och frustrerad och arg över att den här sjukdomen som jag aldrig hade bett om, som ingen av oss ber om, kunde bli så stark och så övermäktig och så stor del av mitt liv. Och den frustrationen blev grogrunden för mitt engagemang i diabetesvärlden. Och jag tror starkt på att förändring kommer från just frustration. Och att det är först när man är tillräckligt frustrerad över en situation som man har motivationen och kraften att vilja förändra den. Och min frustration över min diabetes var det som fick mig att vilja förändra min situation, men förhoppningsvis också andra situationer. För någonstans är det ändå inte okej att det är så många som lever med diabetes och de skäms så mycket över sin sjukdom att de inte berättar för sina vänner och arbetskamrater eller ens sin partner att de har diabetes. För att de är rädda att bli missförstådda eller bortvalda. Och det är inte okej att man ska behöva gå runt och vara rädd för att bli blind eller amputerad när man är 14 år gammal. Och det är inte okej att någon ska behöva stånga sig blodig i kampen för att få tillgång till tekniska hjälpmedel när grannen i landstinget bredvid får det utan samma fight som det egentligen ska vara. Att engagera mig för min diabetes gav mig ett konstruktivt sätt att få utlopp för min frustration. Men det har också gett mig en hel värld av människor som precis som jag lever med diabetes. Här sitter den bland annat. De förstår hur det är att vakna kallsvettig och yr och förvirrad klockan 3 på morgonen med ett blodsocker på 2,1. De förstår känslan av panik som uppstår när man som 13-årig tjej börjar gå upp alla de där kilorna som man hade gått ner innan man fick sin diagnos. De delar känslan av att ibland känna sig totalt överkörd av den här sjukdomen. Men det här är också människor som vet att när man delar med sig av sina tankar och sina rädslor så blir de oftast lite mindre överväldigande. Människor som vet att man på något sätt ändå blir ganska stark av att leva med en kronisk sjukdom. Och människor som blir precis lika konfunderade som jag när man för tredje gången går förbi ett dörrhandtag och fastnar med insulinpumpslangen och den ändå inte åker ut. Det är någon slags magisk klister de har i det där. Det är jättebra, men jag förstår fortfarande inte hur det kan hända. Och människor som man kan skämta med diabetes om. Som vet att det blir lite lättare om man tar de där små komiska ögonblicken och det absurda i den här sjukdomen och skrattar åt det. För det är just det som är grejen. Mitt engagemang i diabetesvärlden har gett mig en chans att vända någonting som i grund och botten är negativt till någonting positivt. Jag tror inte att det finns något positivt med diabetes i sig, men jag känner att jag har kunnat vända det till någonting som ger mig glädje och passion och något att jobba mot.
Efter att jag åkte på min första internationella ledarskapskonferens med IDF, som är den internationella diabetesfederationen, så ökade min motivation för diabetesfrågan. Inte bara för att det var såklart spännande och lärorikt och superintressant, men för att jag fick se hur diabetes ser ut i andra delar av världen, hur livet med diabetes faktiskt ser ut där. Och det är länder som inte har den tillgången till sjukvård eller mediciner som vi har, som inte har samma synsätt heller för sjukdomar eller funktionsnedsättningar som vi har i Sverige. Och det om något gjorde mig otroligt frustrerad. Exempelvis fick jag lära mig att man i Kina måste ljuga om sin typ 1-diabetes när man söker till universitetet, för att annars, annars kommer man inte in. Jag fick träffa människor som såg ut som de var 15 år gamla men egentligen var 25. Men eftersom de inte haft tillgång till insulin så har inte de växt och utvecklats som man ska. Jag fick träffa en tjej från Pakistan som berättade att många föräldrar blir tillsagda att de inte ska bry sig om att slösa pengar och tid och energi på sina barn. För de har ju diabetes och kommer i alla fall inte kunna utbilda sig eller skaffa ett jobb eller hitta någon att gifta sig med. Och så lärde jag mig också att problemen finns ganska mycket närmare än vad vi tror, eller vad jag förstod i alla fall. Exempelvis så får man, om man är över 26 och bor i Serbien, så får man bara 50 teststickor i månaden. Och det räcker inte ens till två blodsockertester per dag. Och jag vet inte hur mycket ni andra med diabetes testar ett blodsocker, men det hade aldrig räckt för mig för att kunna känna mig trygg. Och i Ukraina, där får man betala sina hjälpmedel själv. Och då ska man komma ihåg att medellönen är ungefär 3000 svenska kronor, så många tvingas lägga upp till halva sin lön på att behandla sin diabetes. Och att höra sånt här gjorde och gör att jag känner mig otroligt frustrerad och arg och ledsen. Och jag har svårt att förstå, jag har svårt att föreställa mig en vardag där jag inte bara behöver ta hand om allt som en kronisk sjukdom innebär, men där jag också behöver oroa mig om jag ens har råd att behandla min sjukdom överhuvudtaget. Att inse sånt här har gjort att jag har fått perspektiv på min egen diabetes och min situation. Och jag tror att det är viktigt att inse hur bra vi har det i Sverige. Men med det sagt så tror jag inte att vi ska bli för bekväma. Och det är viktigt att vi inte börjar ta saker för givet. För det finns alltid saker som kan förbättras, attityder som behöver förändras. Och människor som behöver hjälp och stöd. Och vi ska vara jättetacksamma för allt vi har. Men bara för att vi relativt sett har det bättre än andra så betyder inte det att det är bra nog, i min mening. Min erfarenhet är att människor med typ 1-diabetes, oavsett vart de bor, generellt sett är väldigt duktiga på att visa för omvärlden att diabetes inte behöver vara ett hinder. Att diabetesen inte behöver vara någonting som stoppar en från att uppnå ens mål och drömmar. Och det är fantastiskt och jag håller verkligen med om det. I allra högsta grad. Jag personligen vill inte att den här sjukdomen ska få stoppa mig från att göra det jag vill, när jag vill och på mina villkor. Och vi ska absolut jobba för att visa att diabetes inte är någonting som behöver hålla oss tillbaka. Men ska man vara ärlig, tycker jag, så är det ju inte alltid så enkelt. Att leva med diabetes kräver ganska mycket hårt jobb. Och min grundinställning är att det går absolut att leva ett hälsosamt, friskt, långt, fantastiskt liv med typ 1-diabetes. Självklart gör det. Men det kräver hårt arbete, det kräver mycket planering och kräver en massa tålamod. Ursäkta. Tidigare i mitt liv så tyckte jag att det var någonting fint och nobelt och eftersträvansvärt att vara en sån som aldrig klagade. Som aldrig var ledsen eller arg över min sjukdom. Men sen insåg jag att vad finns det för fint i det om man egentligen lider i tysthet. För sanningen är att vi måste våga berätta om hur livet med diabetes verkligen ser ut. Hur vi påverkas både stort och smått av vår sjukdom och av våra beslut och andras beslut. Och det betyder inte att vi ska anta någon slags offerroll och be folk tycka synd om oss. För det tror jag inte någon av oss vill egentligen. Men för mig handlar det om att vi måste visa verkligheten. Vi måste berätta
om det positiva men också det jobbiga med att leva med diabetes. Om vi vill att saker ska förändras, att vår vardag ska bli enklare och att det ska bli lättare att leva med diabetes, då måste vi våga vara ärliga. Vi måste våga klaga lite grann och vara jobbiga. Jag hoppas att jag får ett lyckligt och friskt liv, och jag kommer jobba stenhårt för att se till att det händer. Men jag hoppas också någonstans att jag aldrig finner mig i min situation. Att jag inte tappar den här frustrationen som jag känner. För det är den som fortsätter att driva mig i alla fall. För att jobba för ett bra liv med diabetes och en framtid utan. Tack så mycket.